I måndags sköts tre svenskar i landslagströjor i ett terrordåd i samband med Sveriges EM-kvalmatch i Bryssel. Två dog och en vårdas på sjukhus. Och det var något nytt det här, att vi svenskar blivit till måltavlor enbart på grund av vårt ursprung. Två svenskar är alltså kallblodigt ihjälskjutna. Allt talar för att detta är en terrorattack riktad mot Sverige och svenska medborgare bara för att de är svenskar. Så bara gärningsmannen valde offer efter just svenskheten. Hur vet man då det? Jo, terroristen spelade in någon slags vlogg där han sa att morden var specifikt riktade mot Sverige och svenskarna. Varför hatar han då svenskar? Man vet att han under några år bott i Sverige och då suttit i fängelse för narkotikabrott. Var det vår usla narkotikapolitik som drev honom till detta avskyvärda dåd? Och den misstänkta terroristen Abdelsalem Lassoueds mamma säger i tunisisk tv att hennes son i närtid hade pratat med henne om koranbränningarna i Sverige. Hon beskriver att han inte blev sig lik efter koranbränningarna och att han också talade med sina föräldrar om att utföra jihad. Jag vet inte, borde inte hans mamma larmat någon? Alltså, hur ofta ringer ens barn och säger att man funtar lite på jihad? Jag själv reagerade när min son ringde en gång och sa att han ville börja med orientering. Alltså, sån skit håller inte vi på med i den här familjen. Han är här ikväll, Nils. Du vet, det gör du fan i. Men, ja, det var ju koranbränningarna. Ni vet, han den där tjocka dansken och han Salvan Momika med sitt tjocka kontinentala hår som skyddades av svensk polis medan de brände heliga böcker. Så den här mannen, han blev kränkt, han blev radikaliserad och så förblindad av hat att han började mörda oskyldiga. Jag slår fast, det här var en ensam galning. När du säger ensam så ska man ha klart för sig att man kanske agerar ensam, men man är inte ensam. Man är del av, i sin egen bild, i värld så är man del av ett mycket, mycket större sammanhang. Man är absolut inte ensam. Man är del av ett stort sammanhang där det finns miljoner människor som stöder. Som jag sa, även om många okunniga först kan avfärda honom som en ensam galning, uppstod han inte i ett vakuum. Han var en del av ett större skeende, en förändrad Sverigebild om man så vill. För så här är det, Sverige symboliserar inte längre det vi själva tror. Vi tror att folk älskar oss där ute. Ni vet, Ikea, Abba. Nämnde jag Ikea redan? Men vad kan man inte älska? För det är inte bara enskilda koranbrännare som har förvrängt den här Sverigebilden. Utan även stora påverkanskampanjer som aktivt försöker smutskasta vårt land och sprida hat mot oss. Mot dig och även, märkligt nog, mot mig. Vad är det här? Hotet har växt fram under flera år. Det fick ordentligt fart här om året med en kampanj i sociala medier som hävdade att svenska staten kidnappar barn från framförallt muslimska föräldrar. Protesterna mot socialtjänsten nådde många i länder långt utanför Sverige. Påverkanskampanjer som berättar för folk vilket hemskt land Sverige är. Olika påståenden. Ett var att muslimska barn kidnappas av svensk socialtjänst för att sedan ges bort till kristna par för att omvändas till kristendomen. Eller att de ges bort till homosexuella par för att omvändas till musikalstjärnor. Och även koranbränningarna har använts i påverkanskampanjer. Den högt ansedda nyhetskanalen Al Jazeera berättade att Sverige minsann tillåter koranbränningar, men de påstår felaktigt att det är förbjudet att bränna Bibeln eller Toran. Efter koranbränningarna noterade Myndigheten för psykologiskt försvar över 1 miljon publiceringar på nätet med desinformation om Sverige. De här kampanjerna kommer från massa olika håll och ibland är det riktigt stora aktörer som ligger bakom. Och dessutom så måste vi också vara medvetna om, vilket jag tycker är ännu mer allvarligt, att stater som Ryssland, stater som Iran har också hjälpt till att sprida det här budskapet mycket medvetet för att skada Sverige och svenska intressen. Sverige har av någon anledning blivit ett populärt byte för onda stater. Det är en perfekt storm har gjort vårt land till en symbol, någon man kan attackera för egen vinnings skull. Alla de här vill olika saker. Ryssland vill förhindra vår NATO-ansökan. Politiker i Irak vill bli populära på hemmaplan genom att skapa en yttre fiende. Iran, de vill ha tillbaka sin massmördare som vi var fräcka nog att gripa. Och de här kampanjerna verkar funka toppen. Sverige jämförs nu på nätet med andra stora satanländer som USA och Israel. Och är inte det lite orättvist? Alltså, USA har ju fan bombat länder till grus där borta. Och Israel, jag vet inte om jag behöver säga något mer. Vi här i Sverige älskar ju muslimer. Vi har ju tagit emot flest muslimer i Europa. Gina Dirawi var julvärd i hela Sverige baka, gör de baklava. Vi har till och med tömt hela Malmö på judar bara för att muslimerna ska trivas. Det gjorde vi för dem, vi är ju rena Mohammed-kramarna. Hatar något annat jäkla land, Ungern eller Polen eller... Vad fan, Danmark ligger precis här bredvid. De står ju och lindar in något i bacon as we speak. Vi har ansträngt oss.
Jag har för fan ätit falafel varenda vecka i flera år för er skull. Och här ska jag avslöja något. Jag tycker inte ens det är gott. Det är jättetort. Det är jätte... Vill du ha sås på den? Det kan du ge dig fan på. Att jag vill ha sås på den. Ge mig allt du har i den där jävla hinken. Det är som att sitta och tugga papier-marché. Men det gjorde jag för er skull. Men det spelar tydligen ingen roll. För nu kan folk bli skjutna för att de bär svenska landslagströjor. Hur sjukt är inte det? Så här lät precis efter dådet. Stanna kvar på era platser. Just nu säger belgisk polis att detta är den säkraste platsen vi kan vara på. Svenskar uppmanas att ta av sig allt som signalerar att de är svenskar. Ja, men, den där uppmaningen höjde nog pulsen på den där stackars jäkla vikingen som var på matchen. Helvete Roger, har du sett pushnotisen? Av med allt med Sverige-koppling, tröjan, hornen också. Fan, de sitter fast. Roger, har du någonting med dig som inte är gult, blått eller har horn? Nej, det har jag inte. Det är allt jag äger. Ska vi börja dölja vår svenskhet nu? Ja, det kanske är tryggast så. Janne Andersson visar vägen. Han har sagt att han aldrig mer ska bära landslagsuniform. Det kan ju för sig hänga ihop med att han precis ska avgå, men eftersom vi nu missar EM, eftersom Janne har byggt det sämsta svenska landslaget i modern tid, men Janne är inte ensam. Svenskar över hela världen är rädda. Generellt så känns det ju så där att man som svensk är lite utsatt just nu. Det här är inget nytt, men det är nytt för oss. Ett tag var det tyskar på resa som inte ville avslöja som tyskar. När jag backpackade runt i världen efter Irakkriget så låtsades amerikaner att de var kanadensare för att undkomma folks ilska. Är det vår lott nu? Är det så vi ska behöva leva våra liv? Ska vi behöva åka runt i världen och låtsas vara, vadå, schweizare? Du vet, åka varenda resa med sånt gökdjur under armen och gnaga på en Toblerone. Och, om jag är svensk? Nej du, jag är från kantonen Lauterbrunnen. Jag vet inte om du är bekant med Schweiz alls, men det ligger strax syder om systersjöna Thunersee och Brisenersee. Nej, det känner jag inte. Och jag lyssnar på, det är ABBA-musik. Fan, jag har sagt för mycket. Hur ska vi då kunna ta oss ur det här? Så länge påverkanskampanjen fortsätter finns det ju inget slut. Ska vi kanske gå dem till mötes? Ska vi dra tillbaka vår NATO-ansökan? Ska vi förbjuda koranbränningar? Ska vi sluta kidnappa muslimska barn och ge dem till kristna bögar? Är det här slutet för den svenska livsstil som vi alla älskar? Backar man från de här grundläggande svenska värderingarna, om man ska använda det ordet som är så populärt, och backar man från grundläggande fri- och rättigheter i Sverige, då vinner terroristerna. Just det. Det var ju det som var nackdelen med att ge vika för terroristers krav, att de vinner. Och det vill jag verkligen inte. Finns det inte någonting vi kan göra då? Jag skulle absolut inte sluta använda svenska landslagströjor. Tvärtom, jag tycker vi alla ska sätta på oss landslagströjor. Trots riskerna det medför. Just därför. Där sa du något, Hans Brun. Jag bara förutsätter att Hans Grön och Hans Gredelin håller med. Vi måste resa oss. Vi måste stå upp. Vi måste stå enade för det som är viktigt. Vi är Sverige. Vi har inte gjort något fel. Vi ska inte vika ner oss för dårar eller terrorister. Mina förfäder våldtog folk för att jag ska ha rätten till att bära en sån här. Jo, det gjorde de. Vi måste stå upp för vårt älskade Sverige och vi ska göra det i den vackra gula tröjan som står för frihet, öppenhet, jämlikhet och som numera också symboliserar ett av världens absolut sämsta fotbollslandslag. Vi ses om en vecka. Skål och heja Sverige! Under sina stolar så har de flygbiljetter till Kabul. Vi ska till Afghanistan och vara stolta svenskar där. Vi ses om en vecka. Jag har i alla fall den här veckan. Jag har anmält jäv. Jag har anmält jäv. Jag har anmält jäv. Ja, som sagt, jag har anmält jäv.